Vietnam. Vad skönt det var att komma från vintern och landa i våren. Och vara mitt i körsbärsblomningen. Jag hade googlat och kollat vart man kunde hitta körsbärsträd. Och man behövde ingen park, det finns körsbärsträd överallt. Första intrycket annars är ju såklart alla hus, bilar och människor. Det är ju en tätbefolkad stad, fantastisk arkitektur. Gatorna är fyllda med folk. På mitt kvarter fanns det inte mindre än 7 smålivs, jag vet inte vad vi ska kalla dem. De säljer sprit, de säljer mat och de säljer godis och busskort. En av de största kulturella skillnaderna måste jag säga var när man kom in på de här butikerna. Jag kallar dem Pressbyrån. Det är att man tittar knappt på varandra. Så personen i kassan tar varorna, blippar och det är som det ska. Det är det vanliga. Så när jag kom tillbaka till Sverige så var det en kulturchock när killen på Pressbyrån tittade på mig och sa hej och god morgon. Och tänkte herregud, nu är det något fel, nu vill han ha pengar. Och det vill han ju, men inte så mycket. Hiss, man åker hiss hela tiden. Och åker man inte hiss så väntar man på hissen. Husen är så höga så man måste ju ta hissen. Det går ju inte att ta 11 trappor per fot. Vare sig upp eller ner. Så hiss. Och stackars MC-buden, de åker hiss hela tiden. Jag tror inte de gör något annat än åker hiss. Och så lite MC däremellan. Tunnelbanan, oj. Den är riktigt billig, oerhört ren, punktlig och sjukt omfattande. Man behöver appar för att hålla rätt på vart man är och vart man ska. Men det finns appar så det löser man. En annan sak som man märker oerhört snabbt när man landar, det är att vissa appar fungerar inte som man hade tänkt. Google Maps, nej. Det går inte, enligt Google Maps så kan man inte gå i Seoul. Trots att varenda gata har 4 meter bred trottoar på varje sida, jättefina trottoarer. Man kör Naver Maps eller Kakao Maps istället. Brorsan frågade om Seoul är en grön stad och den är faktiskt ganska grön. Varenda yta där man kunde, man tryckte in en liten park och hela stan är ju byggd på mellan olika berg som inte är bebyggda utan det är nationalparker liknande delar. Det är nära till naturen och det är träd överallt. Första 4 veckorna spenderade jag med att plugga koreanska och jobba. Jag hann inte med så mycket turistande för det var mest plugg och jobb. En av de första souvenirerna jag köpte var kidnappningstejpen. Den som har tittat alldeles för mycket på K-drama vet att folk blir kidnappade i tid och otid. Och av någon jävla anledning så blir man alltid kidnappade med en grön tejp. Så när man har börjat lagt märke till det så ser man det i K-drama överallt, den här gröna jävla tejpen. Var kommer den gröna tejpen ifrån? Så när jag hittade den på min lokala supermarket så blev jag överlycklig och köpte den. Jag vet inte varför den alltid är grön. Jag tror att det kan vara märket på den. Jag behöver inte göra reklam för den, hon tillräckligt mycket reklam. Men när man börjar titta efter det så finns den här gröna tejpen överallt. Det är en variant av silvertejp. Men den har ett annat typ av klister. Den går att fästa och ta bort det. Men man kan göra det mesta med den här tejpen. Och av mitt namn att döma så förstår ni vad den används till i K-drama. Kidnappningstejp helt enkelt. Nu har jag sånt. Jag sätter mest upp lappar överallt med den. Ni vet post-it som trillar ner så sätter man en liten tejp ut. Då kan man ta en sån här istället. Det är mycket roligare. Det är om det. Nästa film kommer handla om koreanska. Det missar ni inte. Och sen kommer det även komma ett litet avsnitt om DMZ och vår resa dit. Och då avhandlar vi lite Nordkorea och nutidshistoria. Och sen så har vi gjort resor till Busan och Jeju. De kommer också få egna avsnitt. Hoppas ni hänger med. Tjoho!